Hej, hej. Hallå. Tjena. Och vad heter du? Jag heter Adriana. Adriana? Ja. Och vad tänkte du göra idag? En egen låt eller någon annan? Jag tänkte sjunga någon annans låt. Okej. Okay. Adele, When We Were Young. Ja, men där kommer min favoritlåt igen. Mm. Är du ute på farlig mark här så? Ja, men... Ja, när du vill. Köra? Mm. Okej. Okay. Everybody love the things you do. From the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home. You're like a dream come true. You look like a movie. You sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you with this light, in case this is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old. It made us restless. It was just like a movie. It was just like a song. Mm. Jag hör att du har en fin röst. Det gör jag faktiskt. När du kommer upp där, då hör jag de här övertonerna som gnistrar till. Men vi röstar då? Mm. Ja, vi gör det. Ja, men jag kan börja. Jag tycker att du har någonting speciellt. Men jag tycker att det finns potential här, så jag kommer rösta ja. Freddy. Jag kommer också säga ja, faktiskt. Visst. Ja, jag tycker du har någonting speciellt. För mig är det liksom, jag har alltid plockat de jag jobbar med som producent med min gut. Ja. Och det har mer att göra med sådana grejer man inte kan sätta fingret på, där it-grejen, du vet. Mm. Men personligen så känner inte jag just den grejen än, så jag säger tyvärr nej. Mm. Men du fick ju två ja, så då blir det ju faktiskt en guldbiljett. Åh, vad glad för jag kramar. Ja, såklart. Kramas. Vi gör en insats för världsfreden här. Tack så mycket. Grattis. Lycka till. Tack så jättemycket. Grattis. Oj. Tack så mycket. Åh, gud, vad glad. Ut och fira nu. Ja, jag lovar det. Bra, bra, bra. Tack så jättemycket. Allt kommer gå bra.